Det vi kallar början är ofta ett slut, och att göra ett slut är att skapa en början. Slutet är begynnelsens början. Så lär den brittiske poeten och författaren T.S. Eliot ha sagt en gång i tiden, och nu är inte bara året utan även hela decenniet slut. Och en ny början står att ta vid. I denna årets sista video försöker jag både göra ett bokslut och en framtidsprognos. Jag vill även passa på att tacka alla er som under året har stöttat mig genom betalningsalternativen här ute till vänster. Det är bara tack vare er som jag har kunnat fortsätta att göra filmer varenda vecka under hela 2019. Min ambition är att utöka min produktion under 2020 och att fortsätta göra oberoende libertarianska samhällsanalyser varenda vecka. Idag sammanfattar jag decenniet, året och spekulerar om framtiden. Häng med! –2010-talet föddes ur efterskalven till den finansiella kris som 2 år tidigare höll på att störta stora delar av världsekonomin ner i subprime-kaos. Detta skänkte oss en värld präglad av så kallad quantitative easing och negativa räntor. Den västerländska världen har under det gångna decenniet präglats av en kreditdopad högkonjunktur, minskande världsekonomiskt inflytande och tilltagande geopolitiska spänningar på många olika fronter. 3 övergripande och samspelande faktorer kan sägas ha accelererat 2010-talets utveckling mot det djupgående paradigmskifte vi ännu bara sett början på. 1. Ur ett psykologiskt makroperspektiv skulle man kunna säga att den västerländska civilisationen under 2010-talet försökt att kompensera sin fallande ekonomiska relevans genom att istället framhäva sin ideologi och moral som överlägsen. Detta har huvudsakligen kommit till uttryck i form av att migrations-, identitets- och klimatpolitik i allt högre grad tillåtits dominera dagordningen, med väldigt blandade resultat. För Gillettes förnyelse skapade Gehrig alltså en film som tar ställning mot toxisk maskulinitet. Filmens ouvertyr inleder med att presentera problembilden. Bullying. The Me Too movement against sexual harassment. Masculinity. Mobbing, MeToo-rörelsen, toxisk maskulinitet. Är detta det bästa en man kan få? Media förtappat. En placeholder för Al Bundy kladdar på sin rasifierade hushållerska och ett nakenhyllande Mardi Gras-festande korrumperar oskuldens agentsberövade tabula rasa, vilka förfärat nedsjunkna i medelklassens mjuka soffa som offer för sina känsliga blad nedklottrade med den toxiska maskulinitetens fördärvliga irrläror. How dare you! Faktor 2. 2010-talet var även det decennium där Sverigedemokraterna kom in i den svenska riksdagen och växte till Sveriges största parti, samtidigt som de etablerade maktblocken allt mer förvirrade sjönk samman. Det var ett decennium där Donald Trump blev president, trots att medierna beskrev detta som omöjligt. Vad säger du om det här resultatet? Ja, jag är ju både bedrövad men också beslutsam. Ett decennium där England slutligen genomdriver Brexit och där Labourpartiet har imploderat. We did it! We did it! We pulled it off, didn't we? Faktor 3. 2010-talet var även det decennium då sociala och digitala medier fick sitt totala genombrott, till de etablerade mediernas stora bestörtning. Å andra sidan hjälper det inte heller att gå i clinch och attackera de alternativa medierna publikt utan att ytterligare accelerera deras tillväxt. Det är inte algoritmerna Hanif Balis raljanta tweets manipulerar. Det är de reaktivt indignerade klickjagande kultur- och ledarskribenterna som dompteras till att äta upp sin egen plattform. Dessa 3 faktorer kan sägas sammanfatta 2010-talets tidsanda. En allt mer auktoritär nymoralism i kulturellt krig med en nykonservativ motreaktion, vilket till stor del utkämpas på och med hjälp av nya digitala medier. Låt oss gå igenom hur dessa 3 krafter samspelar.
De allt mer forcerade ansträngningar som görs från de etablerade kommandohöjderna för att framställa sin politik som framgångsrik och sig själva som moraliska förebilder accepteras av allt färre i takt med att det moralpolitiska narrativet divergerar allt mer från den av breda grupper upplevda verkligheten. I vintras detonerade en bomb i centrala Malmö så att en sovande 12-årig flicka täcktes av glassplitter. Den 7 juni i år sprängdes fasaden på en bostadsfastighet i Linköping. För 2 veckor sedan sköts en mamma bärandes på sitt barn på öppen gata mitt i en av Malmös mest välbeställda stadsdelar. Och i förra veckan detonerade en bomb i centrala Lund som svårt splitterskadade en förbipasserande ung flicka. Önskan att beskriva situationen som under kontroll och Sverige som ett land vars befolkning aldrig varit tryggare är inte bara ohederlig. Den är vid det här laget direkt demokratiskt farlig eftersom den endast befäster bilden av att myndigheterna ljuger för sina medborgare. Anonyma intervjuer som utförs i samband med en forskningsrapport om BRÅ ifrågasätter nu myndighetens trovärdighet. En av forskningsintervjuerna redogör för ett möte med regeringskansliet där kravet att en rapport skulle rättas framfördes. Man säger om det var så att resultat inte gillades blev det censur, tillrättaläggande av resultat, nedtoning av resultat och att man lyfte fram andra delar av en studie som inte var så känsliga eller kunde visa på ett positivt resultat, säger en av BRÅs anställda i studien. Rapporten betonar att i synnerhet BRÅs underlag rörande den grova brottsligheten och gängkriminaliteten brister, där man ansträngt sig för att få polisens arbete att framstå mer framgångsrikt än vad det i själva verket är. Efterfrågan på flygskam, veganska julbord och genusneutrala toaletter är betydligt lägre än utbudet, i synnerhet i en situation där allt fler kommuner redan har svårt att balansera sin egen ekonomi, samtidigt som våldsbrottsligheten brer ut sig allt mer. När breda folklager på grund av detta söker mer relevanta budskap i så kallade alternativa medier reagerar de traditionella mediernas grindvakter aggressivt. Under rop om falska nyheter försöker man allt mer auktoritärt att trycka ner sina narrativ i folkets hals. Som om världen vore en enda förmanande ledartext från att slutligen kunna transformeras till en delikat önskvärd woke version av foie gras. Inledningsvis så hyllades de nya digitala medierna av de etablerade journalisterna. Bloggosfären skulle vitalisera det demokratiska samtalet. De sociala medierna skulle leda till en Twitter-beväpnad arabisk vår på Tahrirtorget i Kairo. De smarta nya telefonerna skulle koppla mänskligheten samman med förbrödran och socialliberal kärlek som konsekvens. Well, what we're going to do is get rid of all these buttons and just make a giant screen. A giant screen. Snart visade sig dock att även helt fel åsikter kom till uttryck i de nya medierna. Eftersom det demokratiska samtalet alltså vitaliserades utanför de önskade ramarna övergick de etablerade medierna därför mycket snabbt till att kritisera de nya plattformarna som demokratifarliga istället för att hylla dem som demokrativitaliserande. I paritet med att både läsare och annonsörer spreds ut på nätet grep istället de traditionella medieinstitutionerna lagen som medel för att försöka försvara sina kommunikativa privilegier. Våren 2019 röstade Europaparlamentet igenom ett nytt upphovsrättsdirektiv designat för att upprätthålla den existerande mediaordningen. Kritiken av EU-CD gäller huvudsakligen 2 punkter, artikel 11 och artikel 13. Artikel 11 kallas i folkmun för länkskatten och innebär i sin slutgiltiga form att alla länkar och allt återgivande av nyhetsartiklar utöver enstaka ord kommer att beskattas. Detta betyder att även rena hyperlänkar som ofta innehåller rubriker kan kräva en avgift av den som vill dela med sig, till och med av privatpersoner som har länkat helt utan eget vinstintresse. Konsekvenserna av artikel 11 är att endast stora nätmediebolag kommer att ha råd att förhandla fram erforderliga finansieringsramavtal med de etablerade mediehusen. Små aktörers innehåll som inte omfattas av avtalen kommer inte att kunna länkas. I princip kan man säga att konflikten står mellan gammalt och nytt.
Den gamla blockpolitiska ordningen med de etablerade medierna i ryggen mot en helt ny politisk karta uppbackad av alternativmedier och gräsrotsaktivism. Motsättningen mellan dessa två poler ökar. Inte bara i Sverige utan i hela det västerländska samhället. I paritet med att de socialdemokratiska partier som växte till statsbärande roll under 1900-talet övergav arbetarklassens intressen till förmån för den kombucha-drickande urbana medelklassen började maktens centrum att förflyttas i nykonservativ riktning. Man kan ha synpunkter på denna reaktion, men varje orsak har sin verkan. En ideologisk pendel som drivits väldigt hårt åt ett håll kommer förr eller senare att svänga lika långt i motsatt riktning. Under 2010-talet kom den nya kommunikationsteknologin att utgöra katalysatorn som fick pendeln att slutligen börja svänga tillbaka. Denna utveckling kommer sannolikt att accelereras av en annalkande lågkonjunktur, vilken ytterligare riskerar att accentuera de systemiska och finansiella problem 2010-talet installerat i stora delar av världsekonomin. De etablerade maktkonstellationerna runt om i Europa kommer under en lågkonjunktur i ändå högre grad att kritiskt ställas till svars för de ekonomiska och sociala prioriteringar man gjorde under 2010-talets kreditdopade högkonjunktur. HR Henrik, vad har du på hjärtat? VD Henrik, goda nyheter! Vad har du nu gjort? Kommer du ihåg när du berättade för mig att vi tjänar 1 miljon per anställd? I snitt över tid, ja. Sitter du ner? Jag har precis gjort oss till miljardärer. Jag har anställt 1000 nya personer. Vårt kontor har bara 20 arbetsplatser. Ja, men vi drar in 1 miljon. Vi skaffar ett nytt stort kontor. Och köper in 1000 nya datorer. Hur ska vi betala för dem? Miljarden. Och projektledare och managers och coacher för 1000 personer. Ja, men du fokuserar på allt det negativa. Alltså när miljarden kommer miljarden in? Alltså jag vet inte så himla noga. Alltså när de börjar jobba som de ska. Och vad är lönekostnaden för alla de här 1000 människorna? Ungefär 500 miljoner. HR Henrik, du är avskedad. Nu har vi bara 999 orimliga människor i det här bolaget. I samband med att exempelvis den impopulära svenska JÖK-regeringen blir allt hårdare pressad kommer den retorik man använder mot sina meningsmotståndare att bli mer och mer uppskruvad och benägenheten att skylla ifrån sig eller att försöka dölja samhällsproblem att öka. Man gör därför klokt i att förbereda sig på oöverträffade smutskastnings- och misstänkliggörande kampanjer under 2020-talets första hälft. Den gamla maktordningens representanter kommer att kalla allt fler av sina meningsmotståndare för demokratifiender, fascister och moraliskt oacceptabla. Detta eftersom man saknar både relevanta argument och intellektuella verktyg för att hantera eller ens förstå samhällets förändrade förutsättningar. Som paradoxal konsekvens beskriver nu den progressiva vänstern en allt mer teknikfientlig utveckling. Visionen om en digital demokrativitalisering har ersatts med varningar för skärmtid, filterbubblor och falska nyheter. Organisation, löneökningar och arbetarmakt ersattes med mångkultur, klimatångest och tillväxtkritik. Samtidigt är de konservativa beroende av den nya kommunikationsteknologins framväxt för att kunna komplettera samhällsberättelsen med sina egna visioner och perspektiv. Man förordar därför yttrandefrihet, begränsade asylkostnader och fiskalt ansvar snarare än reglering av medier, oreglerade gränser och en ideologiskt motiverad bantning av ekonomin. De progressiva är regressiva och tillbakablickande. De konservativa är experimentellt framåtlutade. Denna politiska polomkastning är obegriplig för den som tillämpar 1900-talets ideologiska modeller på tillvaron. Hör du någon säga “jag tycker samma saker som jag alltid har gjort, det är samtiden som har rört sig till höger eller vänster”, så är detta egentligen bara ett självbedragande sätt att förklara sig själv obsolet. He is an obsolete format and wreaking his revenge on the world. Samtiden rör sig i 3 dimensioner och är man inte kapabel att omfamna förändring och nya tankesätt så upphör man mycket hastigt helt att förstå ens hur spelplanen ser ut. Oh no, that's not how this game is played.
Teknologi pådriver välståndsförbättringar genom innovation och kullkastande av gamla konsumtions-, livsstil och produktionsmönster. I samband med att stora delar av befolkningen med teknologins hjälp har rört sig bortanför de bekanta politiska och kommunikativa ramarna har också de fostrande styrmedel politiken hittills tillämpat upphört att fungera. Du ska veta hut när du är här. Punkt. När klyftan rörande både verklighetsbild och prioriteringar nu vidgas mellan befolkning och de styrande kanaliseras även allt mer politiskt missnöje helt utanför den etablerade politiska kartan. Ytterst handlar detta om att de politiska partierna genom globalisering, individualisering och informationsmässig konkurrensutsättning har förlorat kapaciteten att upprätthålla en dominant verklighetsbeskrivning. This is not real. I am in control of this. Inom IT-världen så kallas detta för digital disruption och kan beskrivas som “Hur DVD? Hej, möt Netflix!” eller “Tidningsannonser? Möt Facebook!” Det är denna kreativa förstörelse och tekniska upptäckarglädje som har skapat välståndsökningen i vår moderna civilisation. Den som ondgör sig över ny teknik ondgör sig i själva verket över sin egen oförmåga till anpassning och över sin inkapacitet till att utnyttja nya möjligheter. De utmaningar av klimatmässig, social och ekonomisk art mänskligheten nu står inför fordrar mer teknologi, inte mindre, och här står kartan för att uttolka det kommande decenniet att finna. De som omfamnar ny teknologi, nya kommunikationsformat och är villiga att experimentera med nya politiska lösningar som står i mer direkt medborgerlig kontakt kommer att definiera 2020-talet. Entreprenören syntetiserar existerande kunskap med tillbuds stående möjligheter och gör någonting som inte gjorts tidigare. Entreprenören skapar någonting nytt där någonting tidigare inte fanns genom att med betydande personlig risk ta ett steg ut i det okända. Till de som ser ny teknologi som ett problem, som tillgriper lagen mot nya sätt att kommunicera och som vill upprätthålla 1900-talets fostrande politik, säger jag: Hej Brontosaurus, möt Asteroid! At impact, the energy released would be equal to about 100 million nuclear bombs. Uppskattade du min krönika och prognos? I så fall så tycker jag att du kan ge dina vänner en nyårspresent och dela den här videon med dem. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal? Har du en annan bild av vad som kommer att ske under 2020-talet? Dela i så fall gärna med dig av dina tankar i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar alla respektfulla kommentarer. Jag heter Henrik Jönsson. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat på mig under 2019. Jag tillönskar er alla välgång och ett gott nytt 2020. Det lär bli åka av.